Leverera en 5 ord lång instruktion till David på det mest spionlika och subtila sättet. Du får inte bli sedd eller hörd när du kommunicerar med David. Du har 20 minuter på dig att få David att utföra din instruktion. Din tid, den börjar nu. Är det David? Det är ju lite mitt paradnummer. Jag vill ju gärna... Ja, detektivbyrån är jag väl... Eller jag vill fortfarande ha en detektivbyrå faktiskt. Okej. Oh, my God.